Men lustar. Så jävla gamla, så de är typ 23. Så vad gör de ens här? Har ni en kapsyl? Nej. Vill du ha en ballong? Nej. Har ni en kapsylöppnare? Nej. Men kom igen nu. Har ni inte en kapsylöppnare? Nej. Men du, jag har en öl här bakom. Du kan få smaka av den om du vill. Har ni en kapsyl upp nu? En fan dricker ens bärs? Ta den här! Nej, nej. Jo. Nej, nej. Jo. Okej då. Du ska dra nu! Kom tillbaka, älskling! Kom tillbaka! Jag måste få ut den här killen! Det här är privat! Ut! Jag ser. Jag kommer alltid tycka om dig. Liksom. Hur vet du det? Jag tänker om vi har så här värsta bråket för att hata varandra. Sånt händer ju. Tänk typ såhär Nathalie och Hanne. Ja, men sluta vara så pessimistisk. Du och jag är väl ändå lite stabilare människor än vad de två är. Ja, nej det är klart. Men liksom, ta vilket annat par som helst då. Du fattar ju vad jag menar. Ja, men... Jag fattar inte varför vi måste älta framtiden så jävla mycket. Räcker det inte med att vi ses och har det kul? Mm. Men jag kanske inte bara vill ha kul med dig. Eller vad känner du? Jo, ja, det är klart att jag har kul med dig. Det är liksom inte... Men vadå? Eller vad tänker du att det här ska leda? Alltså jag gillar ju dig. Ja. Och? Va? Det är klart att jag gillar dig. Okej. Okay. Så vad är vi? Måste vi vara något särskilt just nu? Räcker det inte med att vi tycker om varandra? Ja, jag vill ju också veta vad jag betyder för dig. Liksom. Vill du ens att det här ska vara något? Ja, jo. Men... Nyss så var vi bara kompisar. Och du kom till skivan och hade på dig den där klänningen. Och gjorde fett goda ägg på morgonen. Och bara, shit, vad så jävla söt.
Men det känns som att det här har blivit något helt annat, och jag ska vara ärlig, jag hänger knappt med. Fan, jag... Det känns bara som att det går lite för snabbt. Mm. Nej, men jag fattar, men... Det är bara smärtsamt för mig att inte veta var det här är på väg. Har någon av er en kapsylöppnare på er? Nej. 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 Det är klart att jag inte har. Så du inte har en kapsylöppnare på er. Men om jag skulle gå in och hångla med någon där inne, hade du blivit ledsen då? Men sluta. Men säg bara. Ja, jag hade väl inte blivit så glad kanske, men jag hade inte kunnat göra så jättemycket åt saken. Liksom. Så om jag hade gått in och gjort det nu, så hade du bara låtit det hända typ? Jag hade inte kunnat bara gå in där och stoppa dig liksom. Det är klart. Ja. Men då kanske jag går in och gör det då. Vänta, jag ska bara kissa liksom. Ja, ah, okej. Okay. Bara chilla lite. Ska vi gå in ihop eller? Nej. Eller jag ska kissa själv först liksom, och sen kan... Albin! Det här funkar inte. Ni har sett det här från helt fel perspektiv. Linus, jag har inte tid för det här nu. Nej! Det är faktiskt viktiga saker av honom. Som vad fan då? Vi måste göra upp en gameplan. Vad menar du? Jag snackar om the ladies, mannen. Medan du var ute och ödslat din tid på att... Slängde du ut nyckeln? Ja, det gjorde jag, men vad fan, lyssna nu. Medan du var ute och ödslat din tid på att... Vad fan, Albin, ska du pissa nu? Varför tror jag stod utanför här från första början? Det är klart jag ska pissa. Okej, skitsamma. Medan du var ute och ödslat din tid på att pimpla vin och snacka med... Men, så jag lagt grunden till ett lovande projekt. Mannen. Ja, jag såg det. Hade hon det? Okej. Ja, okej. Berätta. Okej, så. Jag hade fått span på ett gäng fräscha bönor. För ett tränat öga så är det svårt att inte göra en analys. På tonen av deras skratt... Genom hur jeansen vilade på höfterna deras och med åtanke på vad de hade i sina glas kunde jag använda uteslutningsmetoden och avgöra att de stammade från Trångsundstrakten. Jag behövde agera beslutsamt och kvickt. I en sådan situation är det centralt att vara flörtig, men inte för framfusig. En enkel armbåge i midjehöjd borde göra jobbet. Så det gjorde? Lätt som en flätt! Ja, jaha. Och vad sa de? Jag vet inte, jag sprang raka vägen hit, så släckte jag lampan och så väntade jag på dig. Så vad är upplägget då? Ja, vadå? Nu har vi lagt grunden. Nu har vi gjort oss till känna och nu är det deras drag. Vet de att vi är här? Nej. Albin.
vad gör du efter ett par öl? Ha? Jag vet inte. Jag tindrar. Tindrar. Exakt. Ja. Var tindrar du? På muggen. Om. Ja. Oh my god. Ja. Jag pissar, men. Mm. Okej. Okay. Men nu då? Vadå? Ja, alltså, vad ska vi göra nu? Nu? Nu, Albin. Nu ska vi smida med oss hjärnet är hett. Och invänta. Men... vi kommer ju inte ut. Så då kan ju inte heller de komma in. Vi ska invänta tecken. Albin, tecken. Skulle inte du pissa förresten? Jo, det är klart jag ska pissa. Men det tar lite tid. Det kommer snart. Men du vet ju att... Alltså jag är ju inte ensam. Det är ju lite svårt att liksom... Att kissa den... Ja, går det bra? Anna, du behöver inte säga något. Har du en kapsylöppnare? Men du pratar bara om en enda sak hela tiden. Fan, du är helt man. Du måste inte lämna något upp. Jag måste backa ner till. Men cider är ju inte alls som juice, idiot. Men det kommer ju från fruktsaft. Ja, det är ju vin med. Är det också juice eller? Ja. Ja, och du dricker ju vin och det är inget konstigt med det. Men alltså vin är ju etablerat. Ja, och cider är inte det. Vin är ju vin. Idiot. Alltså vin. Vin? Ja, vin. Ja, och cider i cider. Ja. Nej. Jo. Vad skulle det annars vara? Kolsyrad äppeljuice. Vi måste ut. Va? Vi måste dra. Varför då? Har ni kul? Ja, inte jättekul. Frans har fest. Vi hade kunnat vara där istället. Frans? Alltså Karlström eller Karlsson? Karlsson? Karlström då? Mm. Ja men då tycker jag vi drar dit. Hur menar du nu? Att vi drar. Ja, men hur? Alltså vi kan ju inte bara valsa ut härifrån liksom. Varför inte? Jag kan ju inte bara sticka från festen. Alla hade ju tyckt att vi var asdryga. Mm. Och Nathalie är ju fortfarande skitlack på oss sen senast. Så det skulle ju inte direkt hjälpas om vi drog från hennes fest. Exakt. Så om vi ska kunna ta oss härifrån så måste vi ha en jävligt bra anledning. Vi behöver en plan.
Men hur ska vi göra då? Okej, så här. Alla vet ju att Hannes och Meja är skitsugna på varandra. Så man bara liksom skulle råka knuffa in dem i varandra så kanske de ser chansen. Ja! Och då skulle hela festens ögon vändas mot dem. Och Nathalie får ju fortfarande panik bara av att se Hannes med en annan tjej. Ja, men precis. Och då drar vi fort som fan! Genialiskt! Fast vänta. Alltså tänk om Nathalies reaktion på allt blir att fly. Ut på gatan. Där vi står. Jag har varit här helt själv och så tar jag och så kommer väcken Hannes! Och man förstår mig så roligt med den jävla horan! Och jag bara känner att jag har det där och så kommer det där och sen så bara liksom funkar det i. Nej, fy fan, det där får inte hända. Jag tycker vi gör så här istället. Vi kör en Gusten. Gusten gör det igen! Men Tyra, Gusten är inte här. Han är ju bannad sen sist. Ja, just det. Jävla skit. Kan den som förhud växa tillbaka? Okej, men Lea, du är ju ganska fysisk av dig. Ja, jo. Ja. Ja, men om vi gör så här då. Vi låtsas att du ramlar ner skitaggressiv för trappan. Och bara, igen! Min arm! Jag kommer aldrig kunna gå igen! Och hela mitt liv är förstört. Ja, och så måste vi ju då följa med dig till sjukhuset. Ah. Men istället så drar vi till Frans Karlströms fest. Och ditt jävla geni. Vad fan vi kör. Alltså det är ganska högt. Ja, men du behöver ju inte ramla på riktigt ju. Gör det superfint bara. Okej. Gjorde det ont när du föll från himlen? Hur gick det? Lea, hur mår du? Jag mår inte så bra. Oj. Shit. Ska vi, eller ska jag, eller vi ringa en ambulans? Nej. Det där är det värsta grejen. Jo, jag ringer. Nej, men ni förstår inte. Hon har ramlat jättehårt för trappan. Hon har gjort illa sin arm, hon har gjort illa ben. Hon har gjort illa massa olika saker. 10 minuter! Bara 10 minuter, ni måste komma nu! Ja, rätt bra kväll. Aj. Vad var det som hände på toan egentligen? Jag vet inte. Vi kommer på en plan för att få dig. Mm.
Matilda!